Fortsätter, kör väl typ en timme till. Det är väl vad jag orkar. Typ. Igen, jag funderar på om jag ska testa utan ljud. Tio utan ljud. Fattar inte takten där dock. Nu var det svårt att lära sig takten när jag inte hade ljud heller. Men jag fattar inte, jag klarar 200 till 210. Alltså, så jag verkar ju ha takten. Det var ju någonting jag gör lite fel. Vad är det jag gör lite fel? Trycker jag för snabbt eller för sakta när det kommer dit? Oj.
Det försökte jag på något nytt. Jag vet inte om det var bra eller dåligt. Jag kanske ska göra det, samma sak som jag gör hela tiden. Det var det att jag kanske bara har misslyckats för att jag är typ, jag vet att jag är där. Och så tänker jag på det och så blir det fel. Nåväl, 2 gånger till 200 i alla fall. Får vi se det som något sorts framsteg. Eller... oj, nu gör det. Se hur det går. Om jag inte lyssnar på någonting just nu så kan ju ni få höra musik i alla fall. Oj. Oj. Mycket oj nu. Varför gör jag det där? Jag ska inte, nu ska jag vänta. Nu står vi väl där. Thank you.
Don't play with that again. Tjena Mike, sorry att jag inte har så stor koll på chatten. Jag är ganska fokuserad på hoppandet när det väl är dags. Ja, Vivi kan också hoppa. Det är egentligen Vivi som hoppar hopprep från den första början. Så egentligen är det tvärtom. Det är... Oh, kan Aiko också hoppa hopprep? Det är Vivi som är original hoppmästaren. Faktiskt. Men det är bara de två. Det är så bra när jag glömmer bort vart det är. 222, kvällsbästa. Inte personbästa. Jag minns inte om personbästa var 230 eller 240. Jag vill säga 230, men det kan ha varit 240 också. Men 222. Jag har ju grejen inne, jag måste bara... Jag fattar inte vad det är som gör att det failar efter 20. Tittade bort en sekund. Why did I do that? Why did I do that? Thank you.
i 200 igen. 203 så är jag väl ändå med på att, det, att jag failade på grund av taktändring, tempoändring. Jag tror jag hittade takten bättre där. Sen så tänkte jag vara fel. Det där kan vara nytt personvetta, jag vet inte. Men jag tror jag hittade någon sorts takt där. Tror jag. Thank you.
Varför tittar jag bort? Jag trodde att jag miss... Jag bara fick för mig att nej, nu tappar jag takten. Här dog jag. Så bara, wait a minute. Varför tittar jag bort? Riktigt fas. Jag kommer ändå upp till 208 innan jag dör. Fattar inte det där. Det är som att... För när jag inser att nu har jag dött, då tror jag att jag är typ precis över. Kommit in på 200. Men när jag är inne på 208 så är jag ändå tryckta några gånger liksom.
can play. Igen. Du är inte vrång. Jag tycker att få upp till 230 då skulle jag liksom kunna fixa resten också. Blev det fel takt på övergången, märkte jag. I noticed it myself. Oj, det har ju varit galet. Och då äggade jag bara lite grann på måfå och så lyckades jag ändå få tre. Oj. Fail.
igen. Nu försökte jag på nytt precis för 200. Förlorade redan 201. Jag kanske inte ska tänka så mycket på det där. Jag kanske bara ska försöka... typ, jag vet inte, göra som vanligt. Kände att jag tryckte för snabbt, tror jag. Ja. Fel blev det i alla fall. Kan jag ju vackert erkänna.
Sen timing. I lost it. Sånt flow med typ flera 200 nästan på rad. I lost it. Som att jag inte
hade den där. Jag märkte själv att jag bröt takten. Det är ett framsteg. 240 är definitivt bästa. Det är typ tangerat personbästa, om inte annat. Så. Det är bra. Och jag fick en bra känsla för takten där. För att jag inte ens tänkte på att jag var på 200. Jag måste verkligen tänka på att jag är på 200, annars så är det som att jag inte gör dubbeltakten. Jag dog på heller. Se hur länge till jag orkar. Jag hade bara tänkt köra till 11. Så jag tänkte se någon film och sen gå och sova. Framsteg i alla fall. Jag tycker vi är oftare på 200 än tidigare.
på 230, 236 och 240 idag. 240 är åtminstone tangerat persons bästa. Känner av att nu dog jag. Det känns som att jag borde varit på typ... Ja, typ 206. Max. Någon gång till.
Känner du Vega? 240 ligger rekordet på idag, så det är väl tangerat rekord, personbästa. Jag tror mitt, jag för mig mitt tidigare rekord var 240. Så det är 240 igen. 240 idag. Lider med dig. Tackar. Men jag har haft ja, väldigt många 200 försök idag, så att det är, jag tar det som att jag blir bättre på att ta mig till 200. Sen väl på 200 så är det ju fortfarande typ crazy. Jag missade den övergången. Men ja, 240 är bäst so far. Jag tror jag en omgång till när jag kommer upp till 200 plus. Sen är det film och sova. Eller något sånt. Serie och sova. Jag tror det är tidigt i 200-serien just nu. Senaste gången jag var...
hade vi övergången. Vilken serie. Ja, Jessica Jones. Säsong 2 släpptes idag. Alla avsnitt. Så det blir väl den. Såg senaste avsnittet av Black Lightning när jag kom hem från jobbet. Tror det finns ett nytt Flash-avsnitt också att se. Det finns mycket att se ifall man vill se. Jessica Jones säsong 1 tyckte jag väldigt mycket om. Avslutade en hel del serier förra veckan. Vad var det för serier då? En säsongare. Alltså. Prison Playbook, Be the Beginning, Ghost Wars, The Frankenstein Chronicles tror jag har sett flimra förbi när jag scrollar på Netflix, men de andra känner jag inte ens igen, tyvärr. 213 blir nog är avslutningen ikväll. Jag måste nog säga i alla fall att jag har alla på Netflix, okej. Okay. Jag måste nog säga att jag är betydligt mer konsekvent till att komma upp till 200 plus numera än vad jag var tidigare. Så det är väl ett plus. Det får jag väl säga är bra. Någonting verkar ju fastna i muskelminnet. ...240 är dagens rekord, vilket som även är tangerat personbästa. Planen är att fortsätta imorgon. Jag har lite ärenden som jag kanske kommer ta tag i. Jag får se hur jag känner imorgon. Och hur vädret är.
Jag borde ta mig upp till stan en sväng. Det är inget brådskande eller något jätteviktigt. Jag vill bara få det gjort. Nu ska jag vänta tills jag behöver ha några ännu fler grejer jag måste göra på stan. Det är bara små grejer jag ska göra. Kanske ska vänta, ja! Hur var det med timern? Ja, den har jag inte satt igång såklart. Jag har streamat i 1 timme och 12 minuter. Jo. Så. Jag måste ticka på ett tag till. Det blir säkert bra. Jag har säkert missat. För mer hopprepande. Ja. Nej, men planen är väl att jag ska streama mer imorgon. Mer hopprep. Får se hur jag känner imorgon. Om det blir mycket hopprep, om jag ändå ska kanske påbörja Wipeout, även om jag inte är klar med hopprepandet. Varva hopprep och Wipeout helt enkelt. Beroende på hur det känns. Nåväl. Netflix. Sova. Ses imorgon. Ja, det är det som är min plan. Fixa Wipeout innan det stängs ner. Godnatt, Vega. Ha det så bra. Ciao.